Nej, det slutar ju 2-2. Det är, för oss är vi nöjda med poängen. Det är starkt att komma upp från ett underläge här, 2-0 som blev efter 25 minuter ungefär här. Och syrianska hemmaplan och de här offensiva bra spelarna i medgång och få med publiken är svåra att slå. Det har många lag fått erfara i allsvenskan. Vi får lite turligt 2-1 mål innan paus och en av dem lite formation i andra halvlek och får ett rätt tidigt mål 2-2. Sen är det omställningsspel i rycket, spel mycket frisback och men det är väl kanske rättvist som det blir, va? Vi är bättre i andra halvlek tycker jag, och syrianska har ett litet plus i första, va? Så jag sa någonting vid att vi ligger plus ändå på syrianska och efter en vändning då att vi får 4 poäng mot dem och de har fått en på oss, va? Så starkt att komma upp från underläge är ju liksom rubriken på matchen för oss. Tack. Jag håller med min kollega här. Tycker att vi börjar matchen jättebra. Bra fart i vårt spel. Aggressiva i försvarsspelet. Vinner oerhört mycket boll. Varierar vårt anfallsspel på ett bra sätt och är rörliga. Och vi får ju också 1-0-målet och 2-0-målet. Ganska i bra tider om man säger 22 och 25 minuten och då känns det som att vi har total kontroll på matchen. Sen får de den här frisparken som det är ett skott på mål, men den ska ju inte släppas in där. Och med det så tappar vi lite grann i vårt spel. Vi blir lite oroliga och den kommer ganska nära in på halvtid. Hade vi haft och hållit 2-0 i halvtid så tror jag det hade kunnat bli en annan match. Sen är det också som min kollega säger, de gör en förändring i sitt taktiska spel där de tar in två forwards och så kommer de in med Eriksson bakom där och centrerar ganska mycket då i sitt spel då. Då blir det lite problem för vår mittfält. Vi försöker justera det, men våra yttrar tog inte det ansvaret och med det så fick de mycket ytor. De fick ett övertag på mittfältet och det övertaget förvaltar de på ett bra sätt och äger matchen egentligen efter 2-2-målet som Mattias Mete gör. Och där tycker jag också i den situationen så är det lite tydligt att vi har en hörna som ska slås in, vi tappar bollen, blir en kontring, vi har ett läge där vi kan göra det enklare, vi försöker brösta ner till Mattias får ett fantastiskt träff och 2-2 ett faktum. Och det är klart, i det läget så är det tungt. Från ett 2-0 överläge till att matchen ändrar skepnad också efter det så orkar vi inte komma in i matchen på ett bra sätt. Så att sammantaget så håller jag med, 2-2 är ganska rättvist. Vi har första halvlek, de har andra halvlek. Det finns vissa grejer som vi måste jobba med självklart i vårt spel när det blir så här. Och vara lite mera noggranna i det vi säger ut på plan och våga förändra i spelet, i det taktiska. Men idag hade vi inte förmågan att göra det riktigt bra och med det så fick de ett övertag. Så att 2-2 ändå, det är surt att tappa en 2-0-ledning så är det på hemmaplan. Men som matchen gestaltar sig så är det väl rättvist tycker jag. Tack så mycket. Har ni några frågor? Vi kan nästa. Hjälp i botten.